God morgon mina kära vänner. Alltså jag är så trött i mina ögon. Till frukost så blir det knäckmacka med cream cheese och ett ägg. Jag brukar bara så lägga det så och skära upp det med en kniv. Jag har faktiskt blivit lite duktigare för jag äter mer till frukost. För jag behöver äta mer mat än vad jag har gjort. Så sprider jag ut det lite så här. Och självklart måste vi ha salt på det här. Kaffe. Det kan vi inte glömma. Jävlar vad svagt det var. Jag har varmt lite i kaffe. Så ska vi skumma det. Och så häller jag över det. Tada! Ser inte det här gott ut? Alltså just nu, jag känner så här, ja, alltså jag har typ 1000 saker som jag bara så här vill berätta för er och säga till er. Jag kan inte bara säga allting på en gång, för alltså det är liksom så här, en röd tråd kommer inte finnas. Och det kommer bara så här bli en 4 timmar lång vlogg där jag bara pratar om saker som inte alls hänger ihop eller make sense eller någonting. Jag ska försöka att så här dela upp varje typ topic som jag känner att jag vill lätta på mitt hjärta och så här prata om det i olika vloggar. En sak som jag måste säga att jag alltså jag avskyr det så mycket, men alltså clickbait. Alltså jag kan inte beskriva hur mycket jag hatar clickbait. Jag hatar att jag måste använda det. Alltså clickbait är liksom så här, det är det enda som fungerar på intranätet. Det är inte så konstigt att det är så, för liksom så som det är just nu, alltså varenda social medie som finns, så är det liksom, det finns så mycket material på varenda plattform. Det finns liksom ingen som kan kolla på allt. Det är för mycket. Det är ett större utbud än vad det är efterfrågan. Och jag saknar tiden när det inte var så. Jag saknar tiden när kanske inte helt, men det var ändå en viss charm över, ta YouTube till exempel, när det fanns typ så här 10 stycken svenskar som typ gjorde YouTube. Det var ändå lite så här charmigt, men sen samtidigt så var det också jättedåligt, för liksom så här, du fick följare bara för att du råkade göra YouTube. Du fick inte följare för att du var bra, för att du var underhållande eller för att du hade någon talang, utan det var endast för att det fanns inget utbud och man fick ta vad som fanns. Jag känner det lite så nu för tiden också, men inte på samma sätt. Ja, och det är inte så positivt, utan jag tycker det är bättre när man så här kan ha chansen att hitta någon som faktiskt gör material som man tycker om och som det är tanke bakom och som någon har lagt ner tid på och som är gjord med bra kvalitet och som är intressant och att man kanske kan lära sig någonting och liknande. Att någon liksom har talang för det de gör, jag tycker det är lite trevligare. Men ändå, det var ändå så här en viss charm. Men ja, nu för tiden så är det liksom så här, alla har sociala medier, alla lägger upp överallt, alltså så här, vem som helst kan liksom ha en följarbas, även fast man inte har det så publicerar folk material överallt. Och det gör ju liksom att det finns så himla mycket, så att det är väldigt svårt att stå ut och det är väldigt svårt att nå ut till andra personer. Och det enda som folk liksom så här nappar på, det är clickbait. Och clickbait ska gärna vara liksom jätteextremt. Det ska gärna vara en väldigt negativ klang på det hela, för folk älskar när andra människor misslyckas i livet. Så de två grejerna är verkligen så här något som folk vill klicka på. Även så här
stora livshändelser, typ vi ska få barn, vi har köpt ett hus, vi ska flytta utomlands, såna grejer. Det är väl egentligen det som så här, folk liksom flockas kring det, eller om det skulle vara typ någon form av drama eller liknande. Men oftast har det ju det då med negativa saker att göra, till exempel typ vi har gjort slut, eller vi ska skiljas, eller jag har fått cancer, min hund dog, alltså ni vet så här, det är alltid så här, eller det här förstördes och hela mitt liv är förstört, vår resa gick åt helvete, alltså ni vet, det är alltid så här jättenegativt grejer. Eller om det liksom är någonting litet som hänt, så är det liksom världens grej. Det här är jättestora nyheter, det här är den bästa dagen i mitt liv, det här är det bästa som hänt, det här är helt sjukt att det hände. Det är liksom en clickbait. Och jag hatar det. Jag hatar det så jävla mycket. Alltså det är det man måste använda på internet för att liksom folk ska vilja klicka på ens material. Men det roligaste med clickbait tycker jag är att folk verkar inte vara så medvetna om det. Så här, folk är väldigt glada att falla för det och klicka på det, men fattar liksom inte riktigt att det är ett sätt att så här, lura folk att vilja klicka. Och senare så blir de typ upprörda över att det inte är vad man har klickat på. Och så är det ju liksom med typ varenda tidnings artikel. Det är ju alltid clickbait. Det är ju aldrig det som står i titeln som egentligen artikeln handlar om. Och oftast är det liksom så med YouTube-videos också. Jag tycker det är så roligt när jag så här har kommit på värsta clickbait-titeln och liksom, alltså jag tycker det är så tydligt. Alltså bara jag läser så här en clickbait titeln, så vet jag att det kommer inte vara det här liksom. Jag vet redan när jag klickar, men jag vet vem som har lagt upp videon och jag vet att jag gillar den personens content, så jag kommer titta på det oavsett vad titeln är liksom. Men för folk som klickar på det, som inte klickar för att de vet att de kommer gilla innehållet, utan de bara klickar för titeln typ. Alltså jag tycker det är så roligt när de personerna ska kommentera det typ. Och alltså jag tycker det är så kul, för oftast så är det lite äldre personer, typ personer i mina föräldrars ålder, som nog inte riktigt har kommit på vad clickbait är. Som skriver typ, jag vet att alltså typ alla mina titlar är clickbait. Egentligen. Men när vi var på semester typ, så körde jag någon clickbait-titel där jag bara, hela vår resa är förstörd typ. Och alltså, det var ju absolut inte så. Och om man tittade på vloggen så fattar man ju att det inte var så. Och vi var inte upprörda över någonting. Och det var ingenting, alltså så här. Och det var någon person som så här verkligen, alltså skrev en hel bibel. Och jag kände bara, alltså du behöver gå i terapi. För det var helt sinnessjukt vad som stod där. Men i alla fall, verkligen så här bara, typ, jag fattar inte hur hela världen kan rasera. Bara, heter det rasera? Jag vet inte. Rasa. Bara för att en sån här liten sak gick fel och bla bla bla. Och man bara, alltså har du ens kollat? Ingen var upprörd. Hur kan du dra den här slutsatsen? Alltså det händer så ofta. Och jag, alltså helt ärligt, jag tycker det är roligt. Clickbait. Den röda tråden borta. Men ja, alltså så här, jag hatar clickbait. Jag hatar att komma på clickbait-titlar. Jag är jättedålig på det. Oftast jag bara så här, Sebbe, kan du snälla komma på någonting jätteclickbait-aktigt utifrån den här vloggen? Det här händer. Kom på någonting till mig. Och så typ säger han någonting jätteöverdrivet. Och så får det bli titeln. Alltså såhär, jag har ingen fantasi. Jag är så dålig. Och jag beundrar personer som såhär, alltså som är duktiga på att komma på saker. Min kompis, Tilda. Alltså hon är så duktig på sånt. För hon är så bra på att typ såhär komma på namn för saker. I gymnasiet när vi gjorde så här olika typ
konstprojekt och sånt här. Hon kommer alltid på så bra namn och alltså så här fantasifull och har kreativa idéer och liksom så här, ja, kan komma på roliga saker, typ så här, kan skriva ett rim bra, kan skriva men ihop någonting som, alltså så här, jag kan inte sånt, jag är så dålig på sånt. Och så här, jag beundrar det jättemycket med människor som kan göra det och som är så kreativa och uppfinningsrika och fantasifulla, för alltså jag har inte den egenskapen. Alltså så här, jag kan inte komma på någonting. Ibland är jag bara så här, jag har kommit på en titel till en blogg och jag typ är stolt över det och säger det till Sebbe och Sebbe bara, ja, men det där var inte så bra. Och jag bara, okej, okay, ja. Nej, det var det ju inte. Men alltså jag tycker det är så tråkigt att det är så, för jag önskar att jag bara så här hade kunnat, att det inte spelade någon roll, just för att alltså jag är så fucking dålig på det, så jag önskar att jag bara så här hade kunnat skriva vad fan som helst. Eller alltså jag önskar så här att jag hade kunnat skriva en titel som var typ vad vloggen innehöll, för det i min hjärna vill jag ha det, för jag vill veta vad jag ska se på och jag vill veta typ vad det handlar om. Det är det jag vill ha. Men alltså det funkar inte på internet tyvärr. Men i min drömvärld så hade det varit så här typ en mysig chill vlogg där jag bakar våfflor typ. Hade varit så här titeln på den här vloggen. Det hade jag tyckt var mysigt och härligt. Men kommer någon klicka på den vloggen? Nej, för att det står inte ut bland allt annat. Det är inte intressant och det är inget chockvärde i det och det är ingen som bryr sig om våfflor. Det var det som var nice med så här internet för typ 10 år sedan eller mer, 15. Då kunde man ha såna titlar, då kunde man skriva det och det var intressant. För att det var ingen annan som hade gjort våfflor. Nu har 15 000 miljoner människor gjort våfflor. Jag kan inte beskriva hur mycket jag hatar clickbait. Alltså det är verkligen, jag hatar det så jävla mycket. Topp 3 hatobjekt. Clickbait, Overwatch. Vad hatar jag med? Jag kommer inte på en tredje grej. Så vi har bara topp 2. Den här veckan så hade jag tänkt att jag ska vlogga nästan varje dag. Alltså vår flytt kommer sammanlagt ta typ en hel månad med allt som liksom behövs göras. Att flytta är liksom jättestressigt, jättejobbigt och ganska tidskrävande. Och om man då adderar att vlogga och spela in material till andra sociala medier så är det tidskrävande. Det kanske känns som att så här en månad låter väldigt långt för någon annan som liksom inte så här behöver dokumentera allting och vill försöka göra en ganska innehållsrik och bra vlogg utav det. Då kanske det låter helt sinnessjukt långt, men alltså det är tiden det tar. Jag räknar även in flyttstäda, all tid det tar att liksom så här återställa här i denna lägenheten. Det kommer ta tid att ta dit alla flyttlådor, för vår bil är inte särskilt stor och det går inte in så jättemycket i den. Vi har bokat lastbil, men den ska vi ha för att liksom frakta möbler och inte flyttlådor. Och sen liksom för att så här börja packa upp alla de viktiga grejerna i lägenheten, alltså typ så här köksgrejer och såna grejer som man använder, att ta lite efterhand liksom, så att det inte blir bara tusentals flyttlådor som står överallt sen. Det tar liksom sin lilla tid. Jag har försökt att planera ihop flytten på ett så smidigt sätt som möjligt, så att jag ska kunna filma saker och så bra som möjligt. Alltså våra andra flyttar har liksom bara varit så här fokus på att vi ska flytta, och det är det vi har fokuserat på. Och jag har så här vloggat det, men inte på ett bra sätt liksom. Men jag vill liksom att det här ska bli bra och något kul att titta på. För jag tänkte att
Alltså som ni vet, vi den här flytten är inte jättefrivillig om man säger så. Men för att göra en rolig situation av något som kanske inte var så jätterolig, så försöker jag se det som en möjlighet att göra roligt material till er. Har jag glömt att jag har den här? Den är jättefin. Men eftersom flytten kommer att ta sin lilla tid och så här, så vill jag inte att ni ska vara utan material under den tiden. Så jag försöker filma på nu. Det är därför jag tänkte att jag skulle filma så mycket denna veckan. Så att jag har material och sen så ska jag bara redigera det. Så att ni liksom får saker att kolla på hela tiden. Så det inte blir typ en månadsuppehåll här på kanalen där ni inte får se någonting. Nu i helgen så fick vi så mycket reklam, så jag kunde packa ner alla glas och allt vårt finporslin och så här. Och det var så skönt. Jag tänkte idag att jag skulle packa ner alla dekorationssaker och även allt porslinsgrejs och glas i köket som vi inte använder. Eller så här, jag tänkte att vi skulle ha kvar typ så här 4 glas, 4 tallrikar, så att vi har att äta på. Men tidningarna till slut nu, så jag får planera om det lite. Jag får vänta lite tills vi får mer reklam. Inte hela världen, men som sagt, alltså det är så, alltså jag tycker det är så jävla onödigt att köpa bubbelplast och sånt här skit för att packa in i. Alltså jag kommer inte göra det. Och det är, alltså det är inte så många saker kvar nu som så här behövs liksom slås in i papper. Sen är det mycket så här grejer kvar som man bara kan lägga ner liksom, som inte är så ömtåligt. Men jag skrev faktiskt till min moder, för att jag ska dit till dem den här veckan. Så jag skrev om de fick reklamblad eller tidningar, så fick de gärna spara det så jag kunde ta med mig det sen. Så att de inte lägger det i återvinningen och sånt, så får jag lite till där. Och sen så kommer vi ju få lite mer reklam i posten, och det lär räcka för det sista. Men mitt huvud var lite för långt fram i planeringen utifrån mängden tidningspapper jag hade. Men jag har nästan fyllt den här boxen i alla fall. Jag ska vara jätteduktig och beställa min medicin nu, för att min ADHD-medicin är snart färdig. Färdig? Slut. Det är nu jag är så otroligt tacksam över att vi har ett högkostnadsskydd i Sverige på medicin. För den här som jag väljer, egentligen en förpackning med 28 kapslar, kostar egentligen 172 kronor. Men mitt pris blir 43,01 kronor. När jag köper så får jag 3 åt gången. Så mitt totalpris blir 129 kronor. Alltså om jag ska vara helt ärlig, jag hade inte haft råd att att ta någon medicin om högkostnadsskyddet inte hade funnits. Till Sempe i födelsedagspresent, så tänkte jag att jag skulle ge honom så här lite grejer till hans Twitch-kanal, så att han kan ändra lite på den. Så jag har suttit och pillat med det nu, och jag, ja, vi får se ikväll, för jag tänker att vi ska testa och se hur det ser ut ikväll med allting, och se om det ser bra ut eller inte, och liksom testa oss fram lite. För jag vet inte, jag har massa olika idéer typ på hur jag hade kunnat göra det, och jag vet inte riktigt vad som typ är snyggast. Så vi får se lite också vad Sebbe tycker, för det är ju han som ska ha det och ska tycka det är fint. Men än så länge så har jag gjort det här, typ så här lite banner, där är hans profilbild, såna här grejer, en ram. Jag vet inte, jag är inte jättenöjd med det här. Jag kanske gör något annat. Och sen så har jag fixat lite med så här emotes och grejer.
Men som sagt, vi får kolla ikväll och se hur det ser ut på Twitch och se om vi gillar det. Eller vi. Se om han gillar det eller inte. Jag ska ta och börja på våfflorna nu. För tydligen så hade Sebbe vaknat jättetidigt i morse. Vid 4. Jag har inte märkt det här för jag har sovit. Jag tycker det är jättekonstigt att jag inte har vaknat. Men han var i alla fall på jobbet jättetidigt. Så han slutar tidigt idag. Jag tänkte jag börjar med att... vispa grädden kanske. Jag köpte såna här färdiga våffelsmetspaket på Lidl, de hade extra pris. Kesar våffla. Så det är en sådan vi ska fixa. Hur många ska jag göra? Vi ska se. Okej, här är bara recept på om jag ska göra hela förpackningen. Vad är det? Ska se om jag också göra våffla. Jag sa inte du äter våfflor. Ja. Gör du det? Jag tror inte det. För 2 stycken härligt frasiga våfflor. Alltså jag vill typ ta halva förpackningen. Varför gör de så? Så jag får... ja, hälla upp halva. Då ungefär. Är det halva förpackningen? Lite till kanske. Det är nog halva. 6,5. Delat på 2. Det blir 3,25. 1, 2, 3, 25. Jag vet inte riktigt vad 25 blir. Vad bra det här går. Och sen så står det 175 gram smör. 175 delat på 2. 87,5. Jag ska plocka fram våffeljärnet. Det står här långt in i skåpet. Känns som det här blev väldigt rimligt. Smör har jag i frysen. Så det ska jag bara smälta. Vad sa jag? 87. Så mycket är här. 50 gram. Det där är typ 50. Jag tror det blir bra. Så där, jag kommer bara smälta det i mikron. Lite smör. Jag sparar lite för att kunna så här ta på våffeljärnet. Jag såg kanske. Jag såg kanske också. Alltså jag har ju varit så här supertaggad på våffeldagen. Och det är våffeldagen för oss idag. Det är det inte för er. Men för oss är det. Så jag, när jag var blidare så köpte jag 2 olika sylt. För jag kunde inte riktigt så bestämma mig. Så jag köpte en yoghurtsylt och sen så köpte jag en forest berries. Jag tycker att man ska ta massa grädde. Ja. Oh my god, ska du ha lite våfflat till grädden eller? Och sen så kommer jag ta forest fruit. Det var typ drottningssylt skulle jag tro. Mycket sylt. Viktigt. Och sen ska man blanda ihop detta. Det ska man annars göra. Ordentligt. Så att det ser ut så här. Ja, vi har haft yoghurtsylten innan nu. Men vi har haft jordgubbsylten innan, men inte den andra. Ja, jag har resten bra. Den var god. Mm. Nu ska jag visa dig vad jag har gjort här. Ja. Jag har gjort lite olika. Ja. Så jag har gjort om din profilbild. För att den var inte centrerad. Inte. Jag stör mig jättemycket på det. Och sen så har jag gjort lite olika, jag tänkte detta är din så här banner. Ja. Sen så har jag gjort lite olika så här fyrkanter till din så här streaming-ruta. Åh! Oh!
på dig liksom. Ja. Så jag gjorde en som är typ såhär metallaktig. Mm. Men sen så fick jag, ja oh, men det hade varit snyggt om det hade matchat där liksom. Ja, ja det är gjorde så mycket bättre du tycker. Gjorde jag den. Mm. Och sen så tänkte jag, ja oh, men det man kan man kanske ta den där. Så ja. Gjorde jag så. Sen så gjorde jag en sån här som du kan slå på till exempel om du ska ändra hur du vill ha kameran och sånt. Eller om du ska ha inställningar om du ska gå och kissa eller fixa mat eller någonting. Kan du ha igång den? Då har de. Sen så gjorde jag sådana här om mig. Men de var så här. Men de passar ju den. Så jag tänkte jag kanske kan göra dem i den med den färgen och det typsnittet istället. Ja, det hade varit nice. Så det hade varit snyggare. Ja, det tror jag med. Men ska vi testa och ställa in några av dessa bara för att se? Alltså... Aj! Alltså jag inte druckit fram trotta du kan äta upp! Bit honom! Bit honom! Sämma, bit honom hårt! Bit honom hårt! Bit honom! Vad slänger så jag gör en kullerbita? Det är helt jävla vild. Du vill den! För du säger den är mer centrerad och sen så gjorde jag den i samma storlek som det stod att... De skulle vara. Du kan göra en ny mapp ju. Ja, jag tänkte det. Vad fan ser du? Där. Hej. Jag är inte på tangentbordet. Jag gjorde den i 4K för att din kamera filmar i 4K så det är upplösningen. Så jag tänker den borde ju passa om man får minska den. Mm. Men det ser ändå coolt. Ja, det ser snyggt ut. Nu ska du få se lite hur det blir. Så här är när du spelar typ Valorant och... Allting utom CS. Allting är utom CS. Mm. Här har vi CS. Och här är vi när Sebbe går på toa eller behöver hämta mat eller göra någon inställning. Så ser det ut sådär. Mm. Okej, okay, jag skickar till dig nu. Yes. Var det inte om mig? Eller ska du ha YouTube först? Den här först. Okej, okay. Och sen har du om mig. Så här långt har jag kommit nu. Jag är färdig med en arm. Den ska bara liksom sys ihop här på kanten och sättas fast på resan av koftan sen. Och sen har jag gjort typ lite mer än halva av den andra armen. Hej Siri. Hejsan. Ja, du ska trampa på dem, ja. Alltså jag älskar verkligen det här garnet som jag använder. Jag tycker verkligen färgerna blir jättefina. Jag älskar färgskiftningarna. Det här är typ så här mina drömfärger på våren. Men sen tycker jag också att det här är jättefint liksom på vintern. Jag ser fram emot när den är färdig sen och jag kan börja ha den på mig. Jag kan visa er lite hur det blir. Kanske lite svårt att se än, men den kommer ju sitta ihop så här sen. Och den är ju lite bredare här uppe än vad den är nere. Så det blir lite så här lösare. Ja. Så är armen så här. Och sen så kommer liksom... Det var ganska så här oversized, ganska stor. Ovandel, eller inte ovandel, men alltså så här frontsidan. Men så ser det ut än så länge. Jag måste diska av våffeljärnet innan... jag går och lägger mig. Så att det hinner torka i natt. Klockan börjar närma sig 9. Jag ska ta och förbereda mig för att gå och lägga mig. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Så ses vi i nästa. Hejdå!